till Åstens garage. Idag är vi på en tvätt, eller en biltvätt här då. Och det vi ska göra nu är att tvätta av bilen då. Jag använder ju inte den här borsten och sån grejer. Däremot så använder jag en svamp då, men jag använder deras schampo då. Utan det är en hink som jag har med mig. Men det vi ska börja med att göra, det är motortvätten då. För att det vart ju inte gjort i höstas då. Den är ju rätt dammig så här då. Och ofta så vill man ju då få så det ser lite fräscht ut då. Så vi ska lägga på avfettning. Och så har vi en pensel så vi kommer pensla över alltihop då bara. Ja, vi tar deras avfettning här. Lägger över. Vi har ju tändspolar och lite elektronik här som vi får ta hem och sånt till då. När man köper en bil så brukar ju en del ha väldigt bristande underhåll, så den här tog ju ett par tre motortvättar innan motorn kom fram. Ja, vi lägger lite på fälgarna också då. Ja. Då gnor vi lite med penseln här då. Kan man ha en svamp också då? Ja. Det är bara så att det får röra på sig lite då. Det är ju, går ju på land och så är det mest grusdamm då. Vi kör över över hela motorrummet. Sen får det stå några minuter, tvättar i bilen under tiden. Ja. Sen på slutet så ska vi göra det som gör att det blir lite film, så att man törs öppna motorrummet när man är på en bilutställning. Ja, vi kör på så. Kommer vi tillbaka sen. Ja, då kör vi på lite intrasikav. Vi får den verka sen. Här blåser jag alltså på rätt så långt håll då. Det jag gillar med det här är ju att det är lite varmt där i vatten då. Sen är den här högtidsfetten väldigt klen mot den här hemma, så den hemma är mer lite där blåser in i elgrejer och sånt. När man köper en begagnad bil så är alltid motorutrymmen och ser alltid ut som nya grejer. När man själv håller på så är det inte så, men tipset är ju att använda de medel till det svarta då. Jag kör med vanlig biltema däckpolish då. Ska vi ta på den? Får allting svart? Specialmedel. Madders har ett jättebra medel, men det är i sånt där 200 på en flaskan och sånt där. Men det är ju, ska man sälja bilen så är ju det ett kvitt av lite grejer. Nu har vi sprutat på. Då tar vi bara en fiberduk. Och gnor över allting. Och vi ska ta
bilder sen när motorutrymmet har torkat då. Den här däcklansen. Så här ser det ut när man smörjer in all plast med däcklansen då. Man kan, finns ju speciella medel då. Madders exempelvis har då. Och som jag sa, den är rätt så dyr och lite bökig. Det är inte alla filmer som har den då. Nu har ju inte Biltema, finns ju inte överallt då, men det går säkert med vanlig däckland som man hittar på Mekonomen eller någonting sånt då. Jag tycker att det blir rätt så trevligt då. Vi har varit på bilprovningen idag och han var ju rätt dimpad på motorutrymmet då. Trots att jag har lagt ner kanske 15-20 minuters jobb på det då. Ja, med tvättning, avfettning, smörjning av all plast och avtorkning då. Ja, det var allt från den här filmen.